Du lyssnar på en gudstjänst från Frälsningsarmén, Södra Vätterbygden. Vill du komma i kontakt med oss, skicka e-post till sodravatterbygden@frälsningsarmen.se. Välkomna till gudstjänst på första advent, kyrkoårets första dag. Välkommen. Vi får vara här tillsammans på Frälsningsarmén i Huskvarna det här året för att fira första advent. Och vi är det tillsammans med musikkåren som vi redan har hört. Välkommen musikkåren. Vi är det tillsammans med kören som vi ska få lyssna till sedan. Och vi är det tillsammans med Kjell och Gunilla Olausson, våra chefsekreterare som är här och gästar oss idag. Välkommen särskilt till er. Maria Olausson och jag, Veronica Wahlström, vi kommer att leda gudstjänsten som faktiskt också sänds på närradion. Jag sa förra söndagen att vi inte skulle kunna det, men nu har det löst sig. Så jag hoppas att närradions lyssnare också är med oss och välkomna. Sen kommer det vara så att den här gudstjänsten filmas och den kommer att läggas ut på YouTube i eftermiddag. Men kameran, den är vänd ditåt, så det är bara vi som syns här framme som syns på filmen. Så ni kan hålla er lugna för det. Om det är någon som tycker att det är lite obehagligt, så är det inget att oroa sig för.
I den här gudstjänsten så kommer vi även att ha parentation för Kurt Andersson som flyttade hem till himlen i veckan som gick. Nu hörni, så går vi vidare med våran gudstjänst och jag överlämnar till Gunilla Olavsson att leda oss. Fint att få vara här och glad advent, en välsignad advent vill jag önska er. Det är en enorm glädje att få stå här. Ja, det var många år sedan som vi kom hit till Huskvarna. 34 år för att vara exakt så blev jag kårledare här i Huskvarna. Och fick börja medan Kjell jobbade på divisionshögkvarteret som ungdomssekreterare. Och vi fick frågan av några, ska Kjell bo i Jönköping och du i Huskvarna? Eller hur ska ni dela upp det? Nej, vi fick börja våra år tillsammans här i Huskvarna. Ja, det är fint att få vara här. Och fint, och tack för att ni tände ljuset. Det första ljuset är adventsljusstaket. För det är ju något speciellt, eller hur? Vi går in i ett nådens år och vi ber att Gud ska välsigna oss i det år som kommer i kyrkoåret. Det har varit ett turbulent år, men vi får se fram emot någonting nytt. Men nu så ska vi sjunga tillsammans. Och den som har sångbok 105, där vi sjunger i refrängen. Det är förlåt, 109, förlåt mig. Vi sjunger i refrängen, det är advent, det är advent. Ni har texten där. Thank you.
tänker jag att få börja så här och få påminna oss. Det är advent. Och på något sätt så är det ju de här högtiderna en påminnelse av att Jesus Kristus ska komma tillbaka. Han ska en gång komma, men vi går ju in i ett firande som också påminner oss om att han kom till jorden för vår skull. Han föddes in i världen. Och ett ypperligt tillfälle för oss att få använda och sprida och tala om för människor vi möter. För våra barn, för våra barnbarn eller barnbarnsbarn. Att få vara med och förmedla adventets glädjehögtid. Men också att vi liksom går in i juletid. Där allt det här får aktualiseras och påminnas till vårt samhälle idag faktiskt. Det är en glädje att få lyssna och höra på musikkår och kören. Och nu så ska kören få komma och ställa sig här och sjunga en av sina sånger. Han kommer till jorden.
Bibeltexten vi ska läsa tillsammans är ju en bibeltext vi ofta läser 2 gånger om året, eller hur? Och den har en förutspåelse i Sakarja, där det står om att vi ska ropa ut din glädje, för din konung kommer till dig. Han är rättfärdig och segern är honom given. Men vi ska läsa ifrån Matteus evangeliet. Och det är från Matteus evangeliet, det 21 kapitlet. Och vi ska läsa tillsammans. Och när vi kommer till den pass då vi läser att vi ska ropa ut det som folket gjorde, så vill jag att ni reser er upp. Och så ska vi sjunga det tillsammans. Från Matteus 21, det 21 kapitlet. När de närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget, så skickade Jesus iväg de 2 lärjungar och sa till dem: gå bort till byn där framme, så hittar ni genast ett åsnesto som står bundet med ett föl bredvid sig. Ta dem och led hit dem. Om någon säger något så ska ni svara: Herren behöver dem. Men han ska strax skicka tillbaka dem. Detta hände för att det som hade sagts genom profeten Sakarias skulle uppfyllas. Säg till dotter Sion: se, din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna, på ett föl, ett lastljus föl. Lärjungarna gick bort och gjorde som Jesus hade sagt åt dem. De hämtade åsnan och fölet och la sina mantlar på dem och satt upp. Och han satt upp. Många i folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde dem. Och folket ropade, både de som gick före och de som följde efter. De ropade. Så blev det stor uppståndelse i hela staden. Och man frågade: vem är han? Och folket svarade: det är profeten Jesus från Nazaret i Galileen. Ska vi be tillsammans? Tack Jesus, för att du kom precis som det förutspåddes. Att du var villig att gå hela vägen och fortsätta. Tack Herre för din kärlek till ditt folk. Tack för din kärlek till oss. Och nu ber jag Herre att du ska välsigna den här gudstjänsten. Att du ska tala in i våra hjärtan. Att du ska väcka någonting där inom oss som också får bli till en påminnelse, ett vittnesbörd. Och vem du är och vad du gjorde för vår skull. Tack att du är med oss som är här på kåren.
i gudstjänsten att du ska möta vårt behov. Du ska möta vår längtan att få vara nära dig, Herre. Att det bara inte är någon feststämning, utan du ser till vårt innersta och du ser våra behov. Och du ser våra bönämnen, Herre. Och du ser vad vi behöver. Och där möter du oss med tröst. Där möter du oss med din närvaro och din omsorg om våra liv. Och jag ber för den som sitter där hemma. Tack att du finns där vid deras sida. Berör och låter just nu de får känna hur du är vid deras sida där hemma. Därför du finns överallt och du är med oss i allt. Amen. Barnen, som är en viktig del, de ska få gå på söndagsskolan nu. Och vi är så glada för er. Och vi önskar de som går ut nu, barnen, Guds välsignelse i det ni ska göra. Tänk vilken förmån att få ta med Jesus redan från början. Vänd den unge vid den väg han bevandrar, så går han på den när han blir gammal. Det stämmer ju på många av oss, eller hur? Så är det. Så Guds välsignelse över er som följer med. Om du får med dig några, Sara. De kommer kanske så småningom också. För det är ju ändå så att så var det för mig. Jag fick börja i söndagsskola. Jag fick vänja mig om vem Jesus Kristus var. Och känna att han var en naturlig del i mitt liv. Han fanns där. Jag tror inte jag tvivlade egentligen förrän jag började bli vuxen. Och till och med gick på officerskolan. Tvivlade på existens. På min frälsning. Men då kom ju Gud där. Och uppenbarade sig för mig. Och han gav mig ett bibelord som jag också många gånger har stått på. Där det står att Guds kärlek, den finns ingjuten i ditt hjärta. Den finns där inmonterad. Genom den helige ande. Vilket innebär ju egentligen för mig, och det är Romarbrevet 5:5. Guds kärlek finns inmonterad genom den helige ande i ditt hjärta. Och då handlar det inte om vad jag känner ibland. Det handlar inte om när jag är ledsen. Den är inte beroende av något känsloliv. Därför Guds kärlek, den finns där i hjärtat. I sorgen och i glädjen. Alltid. Och det har jag fått följa mig genom mina år när jag ibland funderat både i tjänsten och i vardagen vad det håller på när jag inte känner vad ska det bli av det här. Och så har jag fått läsa ordet och tänka, ja, Guds kärlek finns inmonterad, ingjuten i mitt hjärta. Och då överger han mig inte, då finns han där. Och då är det som i det här bibelordet som Femte Mosebok som jag fick när jag var ung och när jag gick kanske på söndagsskolan. Och jag tror jag läste det förra gången jag var här. Att Herren själv ska gå före dig. Han ska vara med dig. Han sviker i dig inte och överger dig inte. Var inte rädd och tappa inte modet. För vägen till livet, det är ju vägen genom livet. Och det är det vi lever när vi andas, när hjärtat slår och hjärnan sänder signaler. Livet är mer än bara det vi gör, när vi rör oss, när vi pratar och arbetar, tjänar eller vad vi nu gör. Livets djupaste dimension, det är ju det här när Jesus talar om Guds rike. Och faktiskt så vet vi att det här innesluter allt det vardagliga. Varje andetag vi tar. Det handlar om vår relation med Gud, våra medmänniskor, med oss själva och med skapelsen. Vägen till livet är ju vägen genom livet. Det vi lever och det handlar om fördjupning och av relationer. Och så är det ju med våra vänskapsrelationer, våra relationer till den vi lever med, vår familj. Den får ju fördjupas. Allt efter hur vi lär känna varann.
Och så har du ju fått vara för mig och så får du vara för dig. Att ju mer vi får umgås med Jesus Kristus, ju djupare blir den relationen. Och det står ju faktiskt att han Jesus, han ska bli större och jag mindre. Tänk att få låta sig ledas och ge den helige ande Guds kraft mer utrymme i våra liv. Och då kan du och jag vara de där förebilderna som jag har haft i mitt liv. Jag måste få säga att både Jönköpingskåren och Huskvarakåren har fått sätta en så stor prägel i mitt liv. Och har varit en sån viktig del för mig. Som när Birgit ringde mig många år sedan och frågade, ska du inte börja jobba som ungdomsinstruktör i Jönköping? Och så har det fått vara en vandring för mig där jag har mött människor, sådana som du. Sådana som du och jag kan vara i vår vardag och kanske ge en fingervisning genom en uppmuntran, genom förböner, genom att hjälpa en in på vägen när man inte riktigt vet hur man ska göra. Och så får man finnas i det här vad Gud har utvalt oss till. Och det vi får vara i tjänst för honom. Ni vet David, han blev utvald att bli kung. Man försökte sätta på honom en rustning som inte passade honom. Men när han fick komma i sitt rätta element och skala av alla förutfattade meningar eller kanske kläder som rustningar som människor vill sätta på oss. Men det är ju då vi får vara de Gud vill kan använda oss i. Och där kommer du och jag in. Jag är där jag är. För att jag har mött så många fantastiska människor genom mitt liv. I Huskvarna, i Jönköping, som har varit med och fostrat mig. Och ni har varit med och fostrat våra barn. Fantastiskt. Genom barn- och ungdomsarbetet. Genom alla dessa år som har varit. Så ska ni komma ihåg att ni är viktiga i Guds ögon. Ni är viktiga tjänare. Som får vara med, inte bara i mitt liv eller i mina barns liv, eller, utan i de människor ni möter för att uppfylla den vision som har lagts genom många olika år. Att Jesus till alla, och nu kan vi få, ska vi också få öppna upp och välkomna människor in i gemenskapen med honom. Det är det här vi behöver påminna oss om varje dag. Och tänk så viktigt det är det här med grunden man får stå för. För annars så kanske det blir om ni åker till plantagen och köper ett äppelträd. Slänger in det i bakluckan. Och så öppnar ni bakluckan på hösten och tror att vi kan skörda den. Vilket inte går. Därför rötterna måste djupt ner. De måste vårdas och de måste få näring och omsorg. Och så är det med dem. Människor vi möter som kommer in i våra, innanför våra väggar. Vi får presentera Jesus Kristus och få vara med och plantera. Ge omsorg, uppmuntran och glädje för barn, för vuxna, alla åldrar av olika nationaliteter. Där får du och jag vara med och vara en del i det uppdrag som Gud ger oss alla. Amen. Tack så mycket för det vittnesbördet och viktiga orden. Vi har ju också offerdag idag. Och dagens offer har ju ett väldigt specifikt ändamål just den här gången. Och jag hoppas att det inte har gått förbi någon, och har det så ska ni strax få veta. Att det offer vi tar upp idag är ju för att kunna ge en slant och finansiera våran uppfräschning och renovering av William. Så att vi kan få fortsätta att ta emot människor där under väldigt många år framöver. Så jag vet att en del redan har swishat eller satt in pengar. Och
tack för den gåvan som du har varit med och gett då. Men om du inte har gjort det och vill vara med och ge av dina pengar för det här ändamålet, så ska vi nu medan vi sjunger ha offergång. Så vill du komma fram och lägga ditt kuvert här i korgen, så är du välkommen att göra det. Vill du swisha istället, så är det lite, ni vet, på ett papper idag. Om man vill swisha. Så tackar vi för den gåvan som du vill vara med och ge. Vi tror att de här lokalerna tjänar ett syfte under många år framöver. Precis som de har fått göra i över 20 år redan. Och jag hoppas att vi tillsammans ska få se hur fler människor kan få välkomnas in under de kommande 20 åren också in i våra lokaler. Så jag vill bara uppmuntra dig att vara med och ge, så att vi kan få ge och investera in i Guds rike på den här platsen i Sverige. Så medan vi gör det, så ska vi sjunga sång nummer 108. Texten kommer upp här på skärmen, men har du sångboken så är det sång nummer 108. Gå Sion, din konung att möta. Thank you.
Vi ber tillsammans. Tack Herre för den gåva som vi har fått gett. Inte bara till lokaler som ska rustas upp, utan till för att vi vill se ditt rike breda ut sig på den här platsen i vårt land, Herre. Jesus, jag ber att du skulle välsigna det som är gett, och jag ber att du skulle välsigna varje givare som har varit med för att bidra till det här, Herre. Jesus, tack för att du är här just nu med din helige ande och vill tala till oss och möta med oss i den här gudstjänsten, Herre. Amen. Vi ska alldeles strax gå in i en stund av parentation av Kurt Andersson. Men först så skulle jag vilja ta tillfället i akt att välkomna dig tillbaka till kåren. I eftermiddag klockan 18 så är ju musikkåren med i Sofiakyrkan och spelar traditionsenligt, har jag förstått. Och dit har jag också förstått att man behöver köa. För att om man vill komma in där i eftermiddag. Men de är där. Imorgon så är det måndagsträff klockan 14. Och Kjell och Gunilla Olausson är med och gästar oss där. Och sedan så får jag också inbjuda barnfamiljerna till onsdagshäng på onsdag. Eller för dig som vill komma på Alfa klockan 17 på onsdag. Och så har vi ju en gudstjänst nästa söndag. Och det är ju lite speciellt eftersom reparationerna i gudstjänstlokalen fortfarande inte är färdiga. Utan vi har stött på ytterligare lite svårigheter, kan man säga. Så ta gärna med dig din bön under veckan att det ska få bli färdigt. Men vi kommer nästa söndag att bjuda in till brunchgudstjänst på Frälsningsarméslokalerna inne i Jönköping. Och vi kommer att samlas där. Då har vi också glädjen att få välkomna 4 nya medlemmar. Så det är ju fest, eller hur? Fest i kåren och fest i Guds rike. Så välkommen nästa söndag klockan 11 till lokalen inne i Jönköping för gudstjänst. Och nu så lämnar vi över tonen till musikkåren och sen till Ingvar. Bibelordet säger: jag har kämpat den goda kampen, jag har fullbordat loppet, jag har bevarat tron, nu väntar rättfärdighetens segerkrans. Frälsningssoldaten och musikanten Kurt Andersson har befordrats till härligheten. Han är hemma hos Gud. Efter en lång och trogen tjänst för Gud och Frälsningsarmén. Kurt, han föddes i Forserum och han blev soldat där och han blev musikant. Och där berättas att tillsammans med sin farfar som var trumslagare där i musikkåren, så fick Kurt följa med och vara med och spela också. 1966 så gick flytten till Huskvarna. Där började Kurt arbeta på en arkitektfirma. Att rita hus, det var hans stora intresse. Det finns många byggnader runt om här i
i bygden som Kurt har ritat. Och bland annat tillbyggnaden här på gården, där ligger Kurt bakom med sin penna. Och när Kurt sen för ett par år sedan flyttade han till Rosendalas äldreboende. Och jag frågade honom så här. Jag såg ju där på väggen i hans bostad, den var prydd med alla hans fina tavlor som han också har ritat och målat. Och jag frågade honom, trivs du verkligen här, Kurt? Och han tittade på mig och så säger han så här, det är klart jag trivs, det är jag som har ritat den här byggnaden. Ja, han hade lite glädje också där. Kurt och Sivan, de blev en stomme här på kåren i Huskvarna. Och Kurt, han spelade dragspel och han var en given kornetist i musikkåren. Kurt hade en stark tro på Gud. Han hade en fast tro på vår Herre som visade sig i hans vittnesbörd och i hans varande här i livet. Och jag tänker på för några år sedan så miste Kurt en dotter. Och när jag åkte hem till honom och vi satt där vid köksbordet och vi satt och pratade en stund. Och jag tänkte själv så här, hur ska jag kunna ge ett tröstens ord till honom. Men då tar han upp sin kornett och så säger han så här, Ingvar, det här är min tröst. Och sen spelar han faktiskt det här orden. Jesus, du är allt, ja, allt för mig. All min glädje finner jag i dig. Jesus, du är allt, ja, allt för mig. Och vad jag upplevde den stunden, det kan jag inte beskriva. Men nu har Kurts kornett tystnat. Nu ljuder inga mer toner där på Rosendala, för han satt ofta och spelade. Och jag vet ibland när han inte hade kornett med sig, då hade han bara munstycket och gick och blåste ifrån. Kände jag, jag måste ju vara med på så att jag kan det här. Vår kära kamrat Kurt Andersson, han har nått sitt mål och nu är han hemma hos Gud. Och våra tankar går naturligtvis till dig, Monica, och Ingmarie med familjer. Och jag förstår och jag vet att det känns tungt att ha mist sin pappa. Men vi vet att Kurt har nått målet. Han är hemma hos Gud. Och ni ska veta att våra tankar och våra böner, ni är alla inneslutna i dem. Låt mig citera några ord från en sång här. En dag när storm och natt försvunnit, jag kastar ankar i Guds stad. Min kamp är slut, jag målet hunnit. Det blev så lugnt när Jesus mig fann. Jag skulle vilja att vi allesammans står upp nu när Gun Lindström kommer för att tända ljuset här. Och sen ska vi bedja. Gud, den här stunden så tackar vi dig för det ljuset här som brinner. Som brinner för minne utav en kär vän och kamrat som har fått flyttat hem till dig. Och Herre, vi tackar dig för det liv som Kurt Andersson levde här nere.
Vi tackar dig för det vittnesbörd som han var. Vi tackar dig för den tjänst som han gjorde för dig och för Frälsningsarmén. Tack Herre för all musik som har kommit från hans kornett, som har vittnat om att du har gjort allt för honom och du har betytt så mycket för honom. Ja Herre, så ber jag den här stunden för Monica och Ingmarie och hela familjerna. Jag ber dig att du ska gå till dem och låta dem känna Herre att de är inneslutna i våra förböner. Men så vet vi Herre att Kurt är hemma hos dig och du har välkomnat honom och nu väntar lönen för den tjänst som han har gjort här nere på jorden. Nu väntar det eviga livet. Amen. Varsågod hit.
Den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Har du använt uttrycket någon gång? Jag kan misstänka det. Den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Men frågan, hur länge hade de stått där utanför den gyllene porten? Hur länge hade de väntat på honom? Hur kunde de veta? Hur var tidtabellen? När skulle han komma ridande in? Ja, det fanns en del tecken som talade att nu var det dags. Här var det ett folk som hade längtat under lång, lång period på att profetian i Zakaria skulle gå uppfyllelse. Han ska komma ridande in på en åsna. Han ska befria sitt folk. Det fanns en längtan. Han skall komma, man visste det. Och man längtade och väntade. Till och med åsnan var beredd. Åsnor finns det gott om. Bara de är brukbara så är det ett bra redskap att använda. Någon som är villig att vara till tjänst för att föra in Kristus i rätt sammanhang. Allt var planlagt i Guds tanke. Men hur kunde de veta att det var just den dagen? Ja, egentligen när du läser bibeltexterna strax innan det vi läste i Johannes evangeliet och i Matteus evangeliet, så finns det något som påminner om att nu är det dags. För det stod ju nämligen att de hade hört att han var på väg. De hade nämligen hört att Jesus var på besök i Betania. Han hade mött Marta och Maria och Lazarus. Han hade varit där och var i närheten. Man hade hört om honom. Och vad hade man mer hört? Jag läser du texterna runt omkring det här intåget i Jerusalem. Så läser de att han har mött de där blinda utanför Jeriko. De som satt där också väntade. Och hörde han komma. De som fick ett gudomligt ingripande och fick synen tillbaka. Man hade hört det. Han var i Betania. Han var i Jeriko. Han var på väg. Och så hade man hört att Lazarus, han var ju faktiskt död för några dagar sedan. Men Jesus hade kommit till hans hem och gjort ett gudomligt ingripande. Och plötsligt levde han. Man hade hört, man hade förstått, man visste att han var på väg, man hade hört vad som hade skett. Det var alltså inte bara de gamla profetierna som gjorde att människorna stod där utanför porten, gyllene porten för att ta emot Jesus. Det var det färska vittnesbördet om att Jesus var på gång. Hans kraft kunde förändra människoliv. Hans kraft kunde förlåta synder. Hans kraft kunde få blinda att se. De hade hört. Han var på väg. Och här, utanför gyllene porten i Jerusalems mur, så kom de för att inte bara få höra om honom. De ville se honom. De ville möta honom personligt. Och det är någonting annat än att bara höra talas om. Det är just vad vi hörde förut, att lära känna och skapa relation. Där står de med palmkvistar och hyllar honom. Men det fanns också en anledning för Jesus att just den dagen och just den vägen komma förbi folket. I Matteus evangeliet 20 kapitel och 28 vers så står det faktiskt någonting om vad som var hans mål. Han säger själv att människosonen har inte kommit för att bli tjänad utan för att tjäna och ge sitt liv till lösen för många. Han hade alltså en målsättning med sin vandring. Han var på väg att slutföra det som Gud hade lagt ner i hans liv. Att föra frälsning till en värld som behövde förlåtelse mer än någonsin.
Han var på väg mot ett tydligt mål. Men han var också på väg någon annanstans rent fysiskt den där dagen. Vi stannar ofta när vi läser om intåget i Jerusalem utanför muren. Vi stannar ofta vid hosianna-ropen och mantlarna som man lägger ut där på marken och palmkvistarna. Men läser du fortsättningen av bibeltexten så fortsätter faktiskt Jesus vandringen in genom porten. Han var på väg någonstans. Han var på väg till templet, till den plats som för honom och för oss, om vi så kallar templet, Frälsningsarmékåren eller kyrkan eller kalla det vad du vill. Det var en plats som var avskild för Gud. En plats som var centralt i livet och en mötesplats mellan himmelen och jorden. Han var på väg inte bara att ta emot folkets hyllning. Han var på väg till templet som var det centrala. Och vad sker där? Ja, vi kan läsa i Matteus evangeliet 21 att efter han hade trätt in genom gyllene porten, in i Jerusalem, in i templet, vad händer? Ja, inte läser man det så ofta på första advent, men nu gör vi det. Blinda och lytta kom fram till honom i templet och han botade dem. Och när överste prästen och de skriftlärde såg allt det märkliga han gjorde och hörde hur barnen ropade i templet, Hosianna, Davids son. Ja, då retar han upp prästerna. Här möter vi barnens lovsång. Här möter vi helande och Guds ingripande in i templet. Samma dag som han just gick in genom den gyllene porten och tog emot människors hyllning. Egentligen är det det som vi den här dagen när vi får mötas till gudstjänst, till gemenskap, egentligen borde fokusera på. Det är här som vi ska ha möjlighet att få finna en trygghet, en plats för helande, en plats för undervisning och bön, en plats med för lovsång, för musiken, för tillbedjan. Egentligen pekar första söndagen i advent på templets, gemenskapens, kårens, kyrkans stora betydelse. Vi behöver någonstans att sitta still, fånga upp, ta till oss för att sen kunna gå vidare. Han såg det, Jesus. Han ville inte bara folkets hyllning. Han ville peka på väsentligheterna, på gemenskapen och tid och plats för Gud. Ibland kommer Gud på andra och tredje plats i våra liv. Det är ju faktiskt så. Vi är ju vardagsmänniskor som är upptagna av så väldigt mycket annat. Som äter upp vår tid och äter upp vår kraft och våra intressen. Och ett stort bön efter den här pandemin är ju att fånga upp de som har fått andra intressen när man inte har kunnat gå till kyrkan, till gudstjänsten. Man har hittat på något annat på söndag klockan 11. Ett rent krasst bönämne som vi idag egentligen får ta till oss också. Att fråga efter varandra. Att välkomna varandra tillbaka hem efter en period då vi inte har kunnat mötas. Gemenskap, ja det är den här platsen. Jag vill också påminna om att templet låg innanför Jerusalems murar. Och varför gjorde den det? Varför låg templet innanför murarna? Jo, det skulle vara ett beskydd. Så hade man ofta förr när man byggde upp murar kring sina städer. Vi ser Visby och ringmur. Och det finns berättelser om att det var dit som man tog sig när det var oro runt omkring ute på landsbygden på Gotland. Då tog man sig innanför stadsmuren för att få beskydd, trygghet och känna att man bevarade sin frihet. Man tog sig innanför murarna för att få en plats av ro. Idag skapar vi andra murar som inte alltid är till beskydd
Vi skapar murar faktiskt mellan människor, mellan länder. Och ja, kan det vara så att vi ibland till och med skapar en mur mellan mitt eget liv och den Gud som en gång kallade mig och skapade mig? En mur av kanske egoism, kanske av allting som uppfyller vår vardag av oro och bekymmer. Ja, jag tror vi bygger fler murar idag än vad Jesu tanke egentligen var. Och skulle man vara norrlänning skulle man väl säga att, vilket jag då inte är, att istället för frihet så skapar det ofrihet. Istället för trygghet så skapar det otrygghet. Och istället för renhet skapar det orenhet. Ja, ni vet hur norrlänningar sätter ro framför allt. Ja, Anders Frostenson skrev en psalm en gång om rädslans murar. De där murarna vi sätter upp, inte för att vi inte vill, inte för att vi egentligen inte skulle önska, utan bara för att vi är lite rädda att kanske hänge oss, att överlåta oss till Gud och till andra människor, våra medmänniskor. Men i varje mur finns också en port. Man ska kunna komma in genom en mur. Oftast var de väldigt vackra. Och den här porten, gyllene porten som Jesus red in i Jerusalem, det var ju en väldigt ståtlig fin port, gyllene porten. Den murades igen på 1500-talet. Och så är det idag. Man murade igen den därför att man var rädd att Jesus skulle komma tillbaka. Det var anledningen att man under Osmanska riket byggde igen den där. Ja, rädd för att Jesus ska komma tillbaka. Bönen skulle vara att vi behöver Jesus mer än någonsin. Både in genom mänskliga murar och in i vår värld och in i våra hjärtan och våra liv. Det finns också någonting annat som kan tala till oss den här dagen om murarna och porten. Det var ju så att stadsportarna kunde bara öppnas från ett håll. Vet ni från vilket? Ja, men det vet ni allihop. Stadsportarna kunde naturligtvis bara öppnas från insidan. Därför att det skulle ju vara ett beskydd. Det skulle inte de utanför som ville liksom inta staden kunna öppna upp. Nej, stadsporten kunde bara öppnas inifrån. Och då, varje frälsningsarmémusikant går genast tanken till världens ljus. Ett av de musikarrangemang som man har hört mer än en gång. Byggt på den där bilden på en av Londons katedraler där Jesus står utanför porten utan handtag. Och så hör man i musikstycket hur knackningarna hörs. Han vill komma in. Han söker någon där innanför dörren. Eller något innanför dörren. Hjärtats dörr. För det är så att precis som en stadsport bara kunde öppnas inifrån, så tränger sig Jesus aldrig på en människa och tränger sig in. Det måste vara så att du och jag öppnar upp vårt hjärta, våra liv, vår tid för honom. Han älskar oss och vi vill bekänna vår kärlek och tillit till honom. I varje människas liv, vågar jag påstå denna första advent, finns en inre dörr som bara vi själva kan öppna för Jesus. Kanske det finns flera dörrar till och med. Den första dörren till frälsning när vi tar emot honom i livet. Men också andra dörrar när vi lär känna honom och fördjupar vår gemenskap och relation. Han tvingar sig aldrig på oss, men han vill att vi ska söka honom och kraften i hans liv. Så låt mig ställa frågan, vad väntar du på idag?
Vi har inga palmkvistar här idag. Vi kanske inte väntar Jesus påtagligt komma gången fram. Men vad väntar du på i ditt liv? Några drömmar och mål personligt. En del som du kanske har uppnått genom åren. En del som aldrig du uppnådde. Vad var det du längtar efter och väntar på i livet som kristen? Du ser andra som har upplevt mycket av Kristus och du kanske själv tycker att du skulle vilja uppleva mer. Ja, det finns den möjligheten. Därför att Gud är så rik att det finns allt i överflöd. Så vad väntar vi på? En del av oss kanske väntar på tillfället som aldrig kommer. Därför att vi sätter det så svårt och så högt och så ouppnåeligt. Men Jesus är aldrig ouppnåelig. Han finns närmare oss än vad vi tror. Och jag har kanske mer än en gång använt den där bilden som jag såg i en hall hemma hos någon. Hos vem har jag totalt glömt. Men jag har inte glömt bilden som fanns innanför dörren. Om Gud verkar långt borta, vem är det då som har flyttat på sig? Om Gud verkar långt borta, vem är det då som har flyttat på sig? Jag skickar med den där bilden till dig och din vardag och din relation och min relation till Gud. Nej, han väntar på oss och vill ge oss någonting. För vi kan inte vänta på det som har varit, även om vi har väldigt goda minnen. Vi har hört det, Gunillas minnen från både Huskvarna, Jönköping och från många andra platser. Ja, vi tackar Gud för allt vad vi har upplevt tillsammans med er och tillsammans med många andra. Men Gud är färskvara. Tron på Kristus är färskvara. Det är en levande Kristus som än idag förlåter synder, helar människor, ger kraft till omvändelse och förlåtelse. Han är inte bara historia och profetier från förr. Han är här och han är den som vill ge oss en ny upplevelse idag. Så vill jag tro. Och så har många med mig fått uppleva färskvaran. Han kommer nu när jag bäst behöver honom. I glädjen eller i sorgen. I saknaden eller i gemenskapen. Så kommer han. Han kom till folket den där dagen när de stod där med palmblad. Men han tog med sig människorna genom porten till templet, till det heliga, till bönen, till undervisningen. För att de liksom vi ska få bli berörda personligt av honom. Han som har en tanke för våra liv. Om en liten stund ska vi sjunga en av adventets väldigt välkända sånger. Vi har inte glömt den. Vi ska alldeles mot slutet av vår gudstjänst sjunga Bereden väg för Herren. Den där salmen finns ju två dimensioner i. Dels att bereda vägen för andra människor att komma till tro genom våra liv, genom vårt vittnesbörd. Men också att vi då själva måste vara beredda, redo att hämtat upp av hans gudomliga tilltal, kärlek och omsorg. Ja, vad väntar du på? Varför vänta längre när han är här i den här gudstjänsten, i den här gemenskapen? För att ge oss sin kraft, sin nåd, sin förlåtelse och påminnelsen om att vi är hans barn. Han är i centrum för den här gudstjänsten. Han vill vara centrum i våra liv och vi ska sjunga det tillsammans. Jesus är i centrum för vårt liv. Det kan få bli en, ja, han är centrum utav allt egentligen. Och vi ska få sjunga det som vår gemensamma bön här i vår gudstjänst. Att be tillsammans, det var ju något av det som man gjorde i templet som Jesus visade vägen för. Här får vi också be tillsammans.
du kan sitta där du sitter och bedja och böja ditt hjärta och öppna ditt hjärta för de behov du har, de bönämnen du har. Men du får gärna komma till vår böneplats. Den finns alltid här, och den är först en prydnad där det finns bedjare vid den, hur vacker den röda färgen än är. Du får gärna komma och böja dina knän i bön för dig själv, för någon annan. Men framförallt att du böjer ditt hjärta och öppnar ditt hjärta. Öppna din mur, din port in, så att han får komma in i ditt liv på nytt. Han vill det, och du vill det. Jag tror det. Jag är övertygad om det. Och när då de två viljorna får liksom mötas, den längtan hos dig som du har får mötas av honom, ja, kan det bli så mycket bättre. Då blir det verkligen hosianna i våra liv. Då blir det var glad, för han är Herre i våra liv. Vi sjunger och vi får vara i bön. Jesus är i centrum utav allt. Jesus är i centrum utav allt. Jesus är i centrum utav allt. Ifrån början och till slut är det bara du. Det har alltid varit Jesus. Jesus, Jesus är i centrum. Jesus är i centrum utav allt. Jesus är i centrum utav allt. Ifrån början och till slut är det bara du. Det har alltid varit Jesus. Jesus. Kom, var centrum i mitt liv. Jesus, kom, var centrum i mitt liv. Ifrån början och till slut är det bara du. Det har alltid varit Jesus. Jesus, centrum bland ditt folk. Jesus, kom, var centrum bland ditt folk. Varje knä ska böja sig, varje tunga ska bekänna dig som Herre. Jesus. Ja, Herre och frälsare, vi tackar dig för att du en dag kom, inte bara in i Jerusalem och genom en port, utan tack Jesus att kom in i våra liv. Herre, vi vill vara dina barn. Vi längtar efter att få leva som det och känna kraften från dig, kärleken från dig,
som får genomflöda våra liv. Herre, vi vill be bönen om att vi ska vara beredda. Inte bara den dagen du kommer tillbaka för att hämta oss, utan idag, imorgon, i vardagen. Låt oss vara beredda att vara dina tjänare och dina redskap. Tack för gemenskapen vi har här. Tack för att du vill stärka den. Att du vill att den gemenskapen ska bli större, Herre. Att fler ska få finna vägen, både för första gången och kanske tillbaka. Herre Jesus, vi ber för våra bönämnen just den här stunden. Vi ber för det som ligger närmast vårt hjärta. Det som vi har lyft in för dig mer än en gång, kanske den här veckan. Gud, tack för att du är en bönhörande Gud och att du är vår Gud. Och vi sjunger också innan vi ska sjunga den här gamla salmen att Jesus, du är konung mitt ibland oss. För han kom som konung, världarnas konung, vår konung. Du är konung över allt. Jesus, du är konung. Nu ska vi sjunga tillsammans en av de psalmer som vi måste sjunga första advent. Jag känner det. Jag börjar bli gammal och traditionell, hörni. Psalmen 103, bered en väg för Herren. Och vi ska sjunga den första, den andra och den fjärde versen. Den första, andra och fjärde versen på 103. Jag tror att vi kan behöva stå upp tillsammans när vi sjunger det. Yeah.
så ber vi om Herrens välsignelse över oss alla. Du som kommer med din frid, du som kommer med din omsorg, med din trygghet och din kärlek i våra liv. Tack att du hör oss och är med oss. Och det ber vi i Jesu namn. Amen. Nu ska musikkåren få ta oss med i glädjetoner, hoppas jag. Så här är avslutningen på vår gudstjänst på första söndagen i advent. Gud välsigne dig, Gud välsigne adventstiden och jultiden. Och så hoppas jag att vi också får mötas en trappa ner till fortsatt gemenskap. Det är också viktigt, för visst var det som var anledningen till att Jesus gick till templet. Gemenskapen, bönen, undervisningen, och den får vi ha tillsammans. Gud välsigne dig. Lyssnat till en gudstjänst från Frälsningsarmén, Södra Vätterbygden. Vill du stödja vår verksamhet? Swisha på 123 085 0925 eller använd postgiro 37 32 24-5. Gud välsigne dig.